Fornulfarm, Cernifigure her, beskriv det hvite og røde området. Så denne delen prater om. Så har vi, det er under linjen, så har vi x plus y er mindre enn 2, prater vi om. Om ni vill veta egentligen så har vi x plus y är lika med 2. Så har vi negativ x där, negativ x här. Så y är lika med 2 minus x. Den här linjen, den röda linjen, är y är lika med 2 minus x. Men därför att det är sträckade linjen så har vi mindre än. Den som är blåa, då naturligtvis x plus y är större än 2 här uppe. Okej, vita linjen. Den är heldragen, så har vi i. Det är fortfarande, vi pratar om ovanpå linjen. Den vita, vita området är ovanpå linjen. Så det måste vara större eller lika med 2x. Tredjedelar är därmed 3.